väntar på det stora slaget kanske vi kan passa på att säga några orienterande ord om tävling och de tävlande. Som alla som är intresserade vet rör det sig här om ett verkligt eldprov för maskinen. Och chansen till seger krävs men man kan aldrig veta. Det blir en intressant start som det med stor spänning. Chansen till seger kanske inte är så stor, men man kan aldrig veta. Evil bitch! Bike to bike! Vad jävlar! Vad jävla grabbar! Hallå där! Låt en dräpare! Slim Jim! Jag är faktiskt nöjd. Ja, det ska det vara. Han ser ju stad ut också. Nej, det är ju fan 42 års modell. Och helt tidsenlig, vet du, att man har stödet kvar. Ja. Kan vi kolla sånt? Ja. Nej. Det var ju bra. Ja, men jävligt bra. Helt okej med styret också, som alla tjatat om. Det här blir ju perfekt. Ja, jag fixar inte med den handbromsen där. Och sen får minus av bilen där och liksom. Ja, race. Flygfotogen eller vad? Ready up!
fokus.